Hej. Hej, hej. Har du bokat någon tid? Nej, jag har tid 10:30. Okej, vad heter du? Linus Persson. Mm. Ja, du har en tid här idag klockan 10:30 hos doktor Svensson. Ja, jag vet det. Okej, slår du ner så länge så kommer han och hämtar dig sen. Karin Andersson, varsågod. Linus. Linus Persson, finns du här? Ja. Doktor Svensson. Följ med här så. Nej, det är 10:30. Ja, jag har haft lite stressigt idag. Du kan sätta dig på stolen där, Linus. Snygg halsduk. Gillar du fotboll? Nej, Djurgården. Såg du matchen igår? Ja. Mm. Det gick ju bra. Nej, de förlorade. Ja, ligger de nia nu eller? Nej, de ligger sjua. De har 20 poäng efter 10 vinster och 5 förluster och det är 3 poäng mer. Ja, det där kan du ju verkligen, rätt. Måste jag säga. Vad hade du för bekymmer egentligen nu när du kommer hit? Va? Du hade något problem, du hade något kliande utslag på ryggen. Ja. Mm, hur länge har du haft det då? Ja, det är ändå. Mm, hur ofta brukar du duscha då? Varje torsdag. Varje torsdag? Kanske 53 gånger om året. Mm, mm. Du, ska vi göra så här att vi tittar lite på de där utslagen? Du kan ta av dig och sätta dig på britsen där. Så varsågod då. Sätt dig där så. Då får du ta av dig skjortan där. Jag tittar på det här. Okej. Okay. Ja. Det ser inte så farligt ut. Okej. Okay. Ja. Men då får du ta på dig igen där så. Det verkar ju vara samma utslag som du sökte för sist. Du fick ju ett recept utskrivet. Nej, jag fick inget recept. Ja, det står här att du har fått ett recept, men du har inte hämtat ut det alltså. Nej. Nej, men då skriver jag ett nytt recept här och det ska du använda nu morgon och kväll i 2 veckor. Och sedan ska du ha det i 1 vecka, bara på morgonen. Och sen kan du trappa ut det successivt. Är det okej? Ja. Så. Oh, yeah.